Ja, ni. Så se vem som vann det här då. Många rappare här. Årets hiphop går till C. Gambino! C. Gambino rappar maskförsedd och hemlighetsfull från sin bas i Göteborg. Med ett intensivt flöde av nya låtar under förra året steg han fram som ett av de största namnen inom svensk rap. För sin samlade årsproduktion 2023, inklusive två EPs och största hitten hittills, G63, får C. Gambino sin första Grammis i kategorin Årets hiphop. Jag har blivit fast för det här och nu kör jag. Tack, förlåt. Hör ni mig? Tack så mycket. Tack till GG, Asylum, Chase, 23, min familj, allihopa. Tack så mycket, Grammis.